La nouvelle Citroën, présentée au Salon automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Potapoden avec Nils Lagergren et Erik Palmkrantz. Har du något särskilt soundtrack när du kör din bil? Nej. Eller olika har jag. Men är det något sådär som du Är det någon låt som är typiskt padda-låten? Lyssna gärna på Serge Gainsbourg. Nah, you are not Reagan, I'm not Gorbachev, so don't try, eh? I said I want to fuck her. Oui, alors, je vais vous traduire. Non. Men annars det finns en låt med vars namn jag glömt. Fan heter som var låt med någon reklam för Marabou choklad på 90-talet. Och som sen Christian Luuk använde långt senare som vignettmusik. Ja, men det är just Stevie Wonder. Nej. Inte i Senk med Luuk, utan ett program när han tittade på musikvideos tror jag. Ja. Eller jag minns fan. Men den är väldigt bra, men jag måste ta reda på vad den heter bara. Det kan jag inte prata om nu. Nej, nu freebase jag lite. Ja, men jag är med. Men jag tänker lite så här, är det så att ja, men så här, en gammal bil eller alltså är det nödvändigtvis så att man måste lyssna på musik från samma tid? Det tycker jag inte. Nej. Jag lyssnar faktiskt ganska mycket på Daft Punk i den här bilen. Ja, men det känns ju som mer modern. Väldigt logiskt. Tycker jag också. På sätt och vis. Ja, men också för att det känns jag undrar varför det funkar så jävla bra till, men det gör det. Det är formgivningen, det hörs i musiken på något sätt. Det finns något futuristiskt, fast ja. Futuristiskt, men också något tillbakablick. Ja, såklart. Men den där, just vad det gäller Daft Punk finns det en fantastisk dokumentär när de gör en intervju med Moroder. Just det. Oscar-Preisträger Giorgio Moroder. Jävligt coolt. Ja. Nej, men för jag tänker ofta om man jag vet inte, så man har vurm för det som har varit kanske i någon form, om det är bilar i det här fallet. Är det alltid nostalgi? För det är ofta det man får höra utifrån att det är så nostalgiskt, men jag känner inte att det alltid handlar om nostalgi alls. Nej, jag håller med dig. Bara för att någonting kommer från en viss tid betyder det inte att det är just för att det kommer från den tiden som gör att den är bra. Nej, men eller hur? Som en padda till exempel. Ja, för det spelar fan ingen roll om det är 2310. Det kommer fortfarande vara ett fristående föremål liksom, som inte är bundet till... Jag vet inte, det känns lite som att amerikanska jänkare, liksom, sådana bilar, de ligger sämre till där. De är mer bundna till sin era på något sätt. Helt enig. Vad lyssnar du helst på för musik när du kör din padda? Ja, om jag då hade kört min padda så hade jag... Nej, men bilförarmusik, jag tycker det är intressant. Jag läste en artikel i en ljudbok som pratar om att musikvalet man kör bil påverkar bilkörningen till den utsträckning att man egentligen kanske skulle reglera vad man får lyssna på när man kör bil. Speciellt om man rör sig i åldrarna 18-25. Det kan jag absolut förstå. Men det gör det ju. Och det är intressant om du skulle bli tvingad. Du får bara lyssna på barocklargo. Så kommer du köra någorlunda annorlunda mot om allt du får höra är liksom, jag vet inte, Rage Against the Machine kanske. Justified, but we're in the bag, yeah, you're chosen right.
Å andra sidan, om du lyssnar på Offenbach, Overtyren till Sköna Helarna, den är livsfarlig att köra på motorväg. Då blir man väl säkert... Man måste fortsätta köra snabbare. Och ta ut svängarna farligare. Ja. Men sen på ett konstigt sätt så måste man sen när den är klar, liksom alla de här sista symbolerna har gått, då måste man gå ner i fart och åka tillbaka. Och alla andra i trafiken på motorvägen. Vad fan håller han på med? Jag kan också vara tvungen ibland att köra om på motorväg just när det passar särskilt bra. I någon passage. Om man lyssnar på någon agentfilmsmusik där det plötsligt blir mer spännande. Då måste jag byta fil just där. Titta i backspegeln just där. Och sånt. Det är ju inte bra för bilkörning, men det är roligt. Ja, men jag tycker det bidrar till en mer intressant vardag. Nej, men jag är väldigt bred i lyssnandet. Men ofta så kan man på något märkligt sätt komma lite närmare musik när man är i en bilkupé. Mm. Det är ju någon blandning av hörlurar och att lyssna fritt i ett rum. Liksom. Exakt. Men det finns ju låtar som man på en gång känner sådär. Där är ju rakt ner till Berlin på en gång. Nu kör vi. Ja. Alltså du vet, bilkörarlåtar finns ju verkligen. Ofta så tight producerade, lite sådär. Ja, Daft Punkigt kanske på ett sätt. Mm. Jag har försökt sätta samman en spellista för bilkörning för olika tillfällen. Ja. Och det är ju olika om man till exempel ligger på motorväg eller om du bara kör omkring lite i stan. Som vi gör nu till exempel. Absolut. Och jag kan ju störa mig på att lyssna på bra musik när jag kör bil in i stan. För att då vill jag ha ett flow. Och så är det jävla människor som ska ut och gå överallt. Och det är rödljus och skit. Lägg av, jag kör bil. Det här var ett stort problem för mig förut när jag då fortfarande lyssnar på kassettband i bilen. Därför att ibland, precis som att jag ibland måste köra om vid vissa tillfällen, passager i musik, så måste det stämma med rödljus och sånt där som du säger. Så att det var jag tvungen att sitta och stoppa och backa i banden samtidigt. Du hade inte en sån här snygg fjärrkontroll som man satte fast på ratt? Nej, vi hoppar den. Men eftersom ibland, även utan musik, kan det ju vara lite som att man är i en film. Man kör runt i en härlig bil som den här till exempel. Verkligen. Men med musik så blir det ju verkligen som en film. Och då måste ju musiken stämma. Ja, och det blir svårt och man kan inte riktigt bortse från att det franska hjälper till på något sätt. Nej. Det beror ju för sig på vad man har för filmreferens då, men har man sett... vi kan säga så här, filmisk musik passar väldigt bra. Helt klart. Tror jag bara random vad det nu kan vara. Är inte det intressant egentligen att uttrycket filmiskt? Ja. Det liksom kopplar man till någonting som är fantastiskt och mycket bra. Man utgår från att film faktiskt är fantastiskt. Ja, men det är för att det är fiktivt kanske. Ja. Det beror ju på vad det är för film. Larger than life. Just kanske så här... Fassbinder kanske inte alltid är... Hast du Feuer? Jetzt haben die Ungarn eine Chance. Spielen ab zum rechten Flügel. Schieber, jetzt ein Schuss. Gehalten von Doni, gehalten. Und Puskás, der Major, der großartige Fußballspieler aus Budapest. Er hämmert die Fäuste auf den Boden, als sollte er sagen, ist denn das dieser Sieg? Nej. Ett år med 13 månader i soundtracket. Berlin, Alexanderplatz, 48 timmars soundtrack som alltid tar slut. Däremot faktiskt på den spellistan för att åka bil återfinns på min lista Jean-Michel Jarre. Den klassiska Oxygen. Ja, det kan jag tänka mig. Den känns också tidlös i sin syntighet. Den började jag lyssna på när jag fortfarande körde BX, som kändes 80-talsmysig. Men det funkar även i DS. Vi slänger nog in R där hellre då i så fall. Det är ju lite senare. Ja, men R är med också. Ja, absolut. Vad heter den där? Något med silverflickan eller sånt där. Ja, jag vet exakt. Fandarsson eller något sånt där.
5 dörrsång. Just. Nej. Ja, något sånt heter det i alla fall. Ja, men det är coolt. Ja. Det finns väldigt mycket bra fransk elektronika som funkar generellt extremt. Sébastien Tellier. Ja, fantastiskt. Också bra. Ja. Jazz funkar ju bra. Jag satt just tänkte på det, och det är lätt att man kommer in på så franska chansons och lite Jacques Brel och Aznavour och Piaf och sådär. Men jag vet inte, jag kanske är så mättad med den där jazzbiten, men absolut, det är klart att det funkar. Det är också lite det där så här, revolt mot att man är nostalgiker, för det är inte det handlar om. Om det är bra så är det väl bra. Måste det vara så jävla linjärt och tidsbundet hela tiden? Det känns så journalistiskt att hela tiden hålla på att stoppa in någonting som då, nu, imorgon. Alltså det hela det här linjära tänket, det känns inte så... Det är inte så schysst om man vill uppleva kvalitet, för då måste man strunta i tid liksom. Jo, jag tror att det är en rest på någon slags 1900-talstänk. När man trodde att hela tiden utvecklingen gick framåt. Att allt, ja, det måste ju nästan vara så. Ja. Men nu, alltså det finns ju sån bredd numera, så många parallella verkligheter man ska säga. Nej. Så att just, man kan inte, musik är ju inte intressant på grund av närifrån den kommer egentligen. Det spelar ingen roll om den är nygjord eller gammal, om den är bra. Nej, men exakt. Det där relät vet jag inte. Nej. Är det fel hastighet på det? Det här är fel till höger och det här är vänster. Där är det riktiga. Ja. Men då är det en lampa som är paj, eller? Nej, det är roligare än så. Det var en mekaniker som tyckte att det var skoj att byta till ett som gick så här hela tiden. Så man vet man svänger höger? Nej, eller båda. Den lät så åt båda hållen. Och sen har min andra mekaniker försökt fixa det på eget bevåg utan att fråga mig. Och stolt berättade att han har lyckats ordna så att han åtminstone inte låter så åt ena hållet. Det är ett levande väsen. Men är inte det bara en jävla burk där? Jo, jag vet. Jag tror jag har 3 sådana. Det är roligt, för om man är blind så vet man inte vilken jag menar det. Men annars tror jag att till och med ska vara ännu långsammare. Ja, fast det minns jag andra äldre bilar man haft när de hade riktigt... Man inte vet om det liksom kommer ett klick till eller inte. System, Det orkar liksom inte slå till ens. Jag gillade lite det här snabbare eftersom det är så här som hetsig jazz. Typ. Man åker i en stadsmiljö. Flöjtjazz. Flöjtjazz.